lägger upp så blir det mål. Och det står gå nu med hans mål i handen och ni hittar det i powerplay. Pucken mot Brock Little och här har vi ett mål från Gordon. Det är bra, det är riktigt bra. Rakshan i sin forskning. Och här är Gordon! Andrew Gordon avgör! Det ser ju inte ut som han siktar knappt den rekorden. Han bara vräk. Det är inte riktigt till avslutet. Det är inte vidare.